Jag tänkte väl falla in i det som har talats om precis. Den digitala agendan. Jag har inte haft möjligheten att själv jobba direkt med att hjälpa människor ut på nätet. Men jag har däremot försökt bidra i rollen som länsbildningskonsulent på folkbildningens intresseorganisation, då, Länsbildningsförbundet i Västmanlands län. Bidra till att länet ska få en agenda för digital delaktighet. Jag känner igen den här bilden som eh, vi har hört både från den svenska nationella kontexten och från EU. Eh, även från diskussionerna i Västmanlands län. Det vill säga eh, ganska mycket fokus har det varit eh, på bredband och på uppkopplingen och på tekniken. Men ganska lite pol eh, politiskt fokus på eh, medborgarskapet, delaktigheten och demokratin som kommer med, som kommer med diskussioner om eh, fler ut på nätet. Folkbildningen möter ju det här väldigt konkret i sitt arbete med cirklar, folkhögskolekurser, seminarier, kulturaktiviteter och så vidare där en väldigt stor grupp medborgare, invånare i Sverige, deltar varje år. Vi ser det konkret i vilka som söker sig till studiecirklar om digital delaktighet. Vi ser hur det digitala utanförskapet drabbar äldre, personer med funktionsnedsättning och såna som inte är födda i Sverige eller inte har svenska som sitt första språk. Och då tänkte vi att det vore väl tusan om inte länet skulle fås att anta en agenda för digital delaktighet. Helt enkelt. Är någon från Länsstyrelsen i Västmanland här? Nej, då kan vi snacka skit om dem en stund. För att det, det är nämligen med dem som vi har haft en dialog kring det här. Vi började med att möta eh, Länsstyrelsen vid ett flertal tillfällen under 2012. Jag slutade med ett jättefint möte med landshövdingen Ingmar Skogö runt jul. Så det var en julklapp till oss och till honom också, tror jag. För där bestämdes det att länet ska ha en agenda för digital delaktighet. Tack vare, då får jag väl ändå brösta upp med att säga då folkbildningens ihärdiga tjat och eh, visande på vilken potential en sån här agenda skulle ha. Vi hade till och med skrivit exempel på målformuleringar och annat sånt som vi visade för landshövdingen. Det här har lett till fortsatt dialog mellan oss och med stöd också väldigt nära samarbete med länsbiblioteket i, i Västmanland. Eftersom att biblioteken och vi har en lite liknande situation i det här. Vi möter de personer som inte kan söka sig så att säga, till den kommersiella sektorn för hjälp och inte har råd eller möjlighet till det. Utan de söker sig till folkbiblioteken eller till folkbildningen. Så därför samarbetar vi väldigt nära med länsbiblioteket här. Summan av kardemumman är att eh, Länsstyrelsen genom Västerås stad har eh, kallat till en konferens nu den 4 februari nästa år som har fått namnet Det goda livet med undertiteln då, som är lite mer begriplig kanske, eh, Välfärden och eh, den digitala agendan. Det vill säga, hur kopplar vi ihop detta med välfärd och digital agenda? Och Det tycker jag var väldigt klokt gjort av Länsstyrelsen. Därför att det är precis det här det handlar om. Det handlar om en resursfördelning, det handlar om att alla ska med och att eh, digital delaktighet är en demokratifråga. Och dig Digitalt utanförskap riskerar att leda till minskad demokrati eftersom att fler då inte kan delta i eh, processer som som angår dem. Tillsammans med det här så har vi också jobbat väldigt nära med eh, länets samtliga bibliotek för att försöka kartlägga lite grann vad är det är som händer på biblioteken till vardags. Vilka frågor får de? Hur mycket tid lägger bibliotekarierna ner på att hjälpa de människor som eh, inte har tillgång till dator eller internet i sina hem, till exempel? Eller inte har kunskapen eller språkkunskapen att fixa det här. Och för öga förvånande så har det visat sig också att som den icke-kommersiella arena som biblioteken är, en av de få idag som är öppna för alla hela tiden, så får de ju mycket frågor av de som inte har någon annanstans att vända sig. Det handlar om asylärenden, det handlar om att följa barnens skolgång, att förstå den samhälleliga kontexten i det land man har hamnat i exempelvis. Då. Så Vi är väldigt glada att Länsstyrelsen, Västerås stad, landstinget med flera har förstått allvaret i våra synpunkter på att länet måste ha en digital agenda och att man började med att underteckna ett, så att säga, ett memorandum of understanding med, med regeringen då, där man utfäste sig om att länet ska ha en digital agenda. och Vi hoppas att från och med den 4 februari att det ska bli ett avstamp in i en framtid med en digital agenda där länets samtliga tio kommuner, vårt landsting och länsstyrelse drar åt samma håll tillsammans med oss i civilsamhället och folkbildningen. Det var ungefär vad jag tänkte berätta om. Tackar. Tack så mycket, Fredrik. Fredrik, får jag fråga innan du sätter dig i det här arbetet? Är det någonting som du skulle vilja lyfta fram som särskilt har förvånat dig under den här processen? Som har gått särskilt smidigt eller varit mm. lite svårare än vad du hade tänkt dig? Det som förvånar mig det är nog att den här frågan på kommunal nivå... Mm. Det som förvånar mig är att den här frågan på kommunal nivå har så pass lite genklang idag. Eh, politiker och beslutsfattare som jag träffar en gång i veckan i alla fall i olika kommuner i Västmanland. De är lyckligt eller olyckligt, tror jag, omedvetna om eh, vad det här digitala utanförskapet innebär. När man drar upp siffror då nationellt, den här miljonen som vi har talat om, och vad den betyder i Västmanlands, Västmanlands siffror och i Surahammars siffror eller Sala-siffror eller Västerås-siffror då höjs det ett och annat ögonbryn. Och sen frågar jag, hur, hur cool och sexig är den här frågan inför valet då, tror ni, nästa år? Tänker ni göra någonting med det här från Moderaterna eller från Socialdemokraterna? Eller så? Det tror jag inte någon hade tänkt på. Så vi tänkte också bjuda in till hearings i varje kommun, där vi ska försöka koppla ihop då digital delaktighet med, med valet. helt enkelt. Spännande. Hoppas att ni webbsänder en del, så vi får vara med. Vad sa du? Hoppas att ni webbsänder, så vi får vara med. Ja, precis. Ja. Det var en bra idé. Ja. Då måste jag lära mig hur man bra. gör det också. Det är, det är bra. Tack så mycket, Fredrik. <laughs> Tackar.